Då så, tack. Hjärtligt välkomna till det här seminariet. Lite sent på eftermiddagen, men ändå. Då var det dags att anträda vårt andra seminarium som ska handla om hur man kan använda data från registren i styrning och ledning. Och jag ska bara köra en alldeles kort introduktion. Och så ska vi se om denna gör som jag vill. Det gör det naturligtvis inte, för de är... Nu så får du hjälpa mig så jag är rätt på det. Den tar vi bara. Så. Så, jag valde faktiskt att lägga på visionen som har utvecklats när den här satsningen började. Det är ju en satsning som staten och sjukvårdshuvudmännen och landstingen gör gemensamt sedan 2012. Så vi är inne på femte och sista året. Och det är mycket som har hänt under den här tiden, men det är också så att detta är inget projekt som startar och slutar vid en viss tidpunkt, utan en väg är, kan man säga, vi har anträtt en bana och det här kommer att fortsätta. Men den här visionen som formulerades för ett par år sedan borde hålla framöver, säger jag. Därför den pratar om att nationella kvalitetsregister ska användas integrerat och aktivt av svensk hälso- och sjukvård och omsorgsverksamhet för löpande lärande, förbättring, forskning, ledning och kunskapsstyrning för att tillsammans med individen skapa bästa möjliga vård och omsorg. Och så brukar jag ibland, jag ställer inte frågan, ni kan själva fundera på er, om ni uppfattar att det är så idag. Eller om det faktiskt är så att det är en utmaning att komma ända dit. Men den visionen säger ju också samtidigt att ska man använda den integrerat så är nationella kvalitetsregister, det är en del i kunskapsstyrningen. Och det är väldigt viktigt att se att för att styra med kunskap så måste man ha flera källor. Men det borde vara lika viktigt att styra med kunskap om resultatet i hälso- och sjukvården som det är att styra med vilken produktion som utförs. Alla ni som har ett förflutet eller som arbetar i hälso- och sjukvården vet att det är väldigt mycket röda och svarta siffror. Och det är väldigt mycket det som man går igenom månad för månad. Sen börjar det successivt vävas in på sina håll där man arbetar. Också med kvalitetsfrågor, mer med värdebaserad vård, även andra faktorer. Det borde vara lika viktigt att man parallellt pratar om resultatet av det man gör. När vi läser om hur många vårdplatser som fattas, vilka problem vi har inför sommaren, så brukar jag tänka så här. Men hur kan vi prata om det om vi inte vet vad vi åstadkommer? Vad är det som säger att vi använder resurserna på bästa sätt? Och för att svara på den frågan måste man jobba med resultatuppföljning. Under de här snart fem åren som satsningen har pågått så kan man säga att det har hänt väldigt mycket, och ser man det ur hur man använder registren så har det faktiskt, är det så att ägarna inom situationstecken, med ägarna menar jag att varje register har ju ett landsting som står bakom när det gäller de rent personuppgiftsfrågorna, alltså personuppgiftsansvar, och därmed kan man säga att de landstingen också har en form av ägarskap till att innehållet i registren hanteras rätt. Ägarna har också medverkat ju till att sätta av mycket pengar i den satsningen som nu är inne på sitt sista år. Patientmedverkan är en framgångsfaktor i den här satsningen. När Vårdanalys gjorde en delutvärdering för drygt ett år sedan så lyfte man fram två saker som särskilt framgångsrika. Det ena var patientmedverkan och det andra var att använda data från registren i forskning som har visat sig, så antalet artiklar publicerade där det handlar om forskning baserad på registerdata har ökat i betydligt högre grad till och med vad målsättningen har varit för den här satsningen. Och för det tredje så har professionerna i sjukvården, de yrkesverksamma i sjukvården, där har också styrningen breddats så tillvida att det är betydligt fler register. Vi ställer krav på att registren ska ha fler företrädare än som tidigare huvudsakligen var läkare. Så idag är andra grupper också med. Sjuksköterskor, rehabiliteringspersonal, och beroende på vad det är för typ av register så är det lite olika ut. Så det finns förutsättningar att använda registren på de olika behoven. Ska vi se. Och jag gjorde en bild som många av er kanske har sett olika varianter på.
Men man brukar ju prata om de olika nivåerna. Och om man utgår ifrån vår, den nivån som är närmast patienten i mikrosammanhang, det som sker ute i vården, så är ju registren avsedda för förbättringsarbete. Avsedda för att användas av professionerna tillsammans med patienter och närstående. Och i det sammanhanget finns ju också de stödsystem som både kan vara en tillgång men idag också ofta är en begränsning därför att de inte är utvecklade efter de behov som vi ser finns. Landstingen och regionerna kan man ju ställa sig frågan, hur mycket styr landstingen och regionerna på att titta både på resultatet i vården men i lika hög grad som man tittar på produktion och ekonomi? Det sker en successiv förändring, men det finns mycket mer att göra. Och observera, när vi pratar om den nivån så pratar vi ju inte om att styra med pengar. Utan vi pratar ju i lika hög grad ännu mer om att styra utifrån att sätta upp mål, att jämföra sig med andra, att skapa förutsättningar för att det här arbetet ska, eller kvalitetsregistren ska kunna användas i större utsträckning. Och nationellt så har vi då staten som har ett intresse utav kvalitetsregistren ur ett jämlikhetsperspektiv. Att utifrån hälso- och sjukvården ha en bild utav, ger vi likvärdig vård? Ger vi jämlik vård? Här är ju en oändlig mängd seminarier i Almedalen på det här temat. Jag var och lyssnade på prostatacancer i morse. Där man ju till exempel tittar på hur det ser ut med läkemedel för metastaserad prostatacancer. Och där man bara kan konstatera att landstingen på gott och ont med sin självständighet gör ju fullständigt olika. Det vill säga att vi får faktiskt olika vård beroende på var man bor i landet. Och ur ett nationellt perspektiv är det naturligtvis också ett stort intresse för staten att styra utifrån eller att vara engagerad i detta utifrån att registren då kan användas som underlag för som data i forskningen. Och forskningen är ju som alla vet finansierad statligt eller med andra särskilda medel. Så frågan är då utifrån de här olika behoven. Hur långt har vi kommit och hur mycket längre kan vi gå och vad ser vi framför oss? Och det kommer vi att få höra flera som ger exempel på. Det här är bara rakt upp och ner en lista på det vi såg för ett halvår sedan när vi gick ut och frågade registren. Men kan ni beskriva vad det är som man kan använda registren till och vad man har kunnat göra? Och då är det forskningen som jag nämnde som har stor betydelse. Men också att kika på den verkliga effekten av en behandling eller en intervention. Tillämpning av evidensbaserad vård och behandling. Belysa ordnat införande av läkemedel. Belysa hälsoekonomiska effekter. Och genom att generera forskningsfrågor för preklinisk forskning också pröva hypoteser i olika typer av studier. Det är bara ett axplock. Jag ska stanna där och så ska jag lämna ordet till vår moderator Lena Kirsebom som ska lotsa oss genom som ska lotsa oss genom den här sessionen och vi ska få ta del av företrädare för olika delar allt ifrån kvalitetsregister till politik och till innovationer och tankar kring framtiden. Tack så jättemycket Karin. Vi ska börja med att få titta på en liten film. Den kallas för Door to Needle och handlar om ett projekt vid Norrtälje sjukhus där man i samarbete med Riksstroke, så deras stroke team hade då som ett mål att minska, just som ni hör på titeln, tiden från patientens ankomst till sjukhuset till när trombolysbehandling kunde inledas. Från 60 minuter till 30 minuter och vi ska se lite grann om hur de lyckades. För varje minut som det är stopp i blodkärlet så förlorar vi 2 miljoner så förlorar vi 2 miljoner hjärnceller, så att varje minut spelar roll, varje sekund spelar roll. Det vi har jobbat med, det är ju just patienter som får en stroke och är i behov av en akut
proppupplösningsbehandling, trombolysbehandling. Och den tiden vi har tittat på är tiden som de kommer in på akutmottagningen tills dess att man startar den här proppupplösande behandlingen, door to needle-tid. Alltså man sätter in trombolys när det är en blodpropp som har täppt till ett av kärlen i hjärnan. Därför ska man göra det så fort som möjligt. Men man måste utesluta då att det inte är en blödning som också ger samma symptom om de sitter i samma område. Och därför gör man då en skiktröntgen. Så det är mycket man ska hinna göra runt patienten när de väl kommer in på akuten innan man kan sätta behandlingen. Innan vi började var ju cirka en timme tog den här door to needle-tiden. De här tiderna var ju en av de siffrorna som verkligen inte var acceptabelt. Eller vi borde kunna mycket bättre på detta lilla sjukhus med korta avstånd. Så det var ju där det startade. Och den stora förändringen som vi gjorde i den här processen, det är ju att teamet har tittat på vad måste göras innan vi går till röntgen och vad kan göras sen i väntan på röntgensvaret. Så att ingenting är borttaget, det är bara flyttat i den här processen. Blodsockret var 5,8. Alltså det har ju en enorm förändring för oss här på akuten, för att tidigare så stannade man här och så gjorde man väldigt mycket. Man tog blodprover, man tog EKG, man väntade tills läkaren gjorde sin bedömning och tog ganska lång tid innan vi kom iväg till röntgen. Men nu i det här nya så är det liksom bara ett väldigt, väldigt kort stopp. Mm, då så, då går vi Maja. Ja. För en juniorläkare som jag så är det otroligt stressande när en patient kommer in med de här symptomen. Det är mycket man ska komma ihåg, det är mycket undersökningar och det är viktiga beslut. Så därför har det underlättat otroligt mycket när vi har väldigt tydliga riktlinjer. Vad som ska göras och när det ska göras. Nu har jag ytterligare några frågor till dig, Marianne. Ja. Står du på något blodförtunnande? Nej. Vi har haft 22 minuter, ja. Snabbast, och det har varit flera patienter som flera har handlat 22 minuter. Det är enormt jätteroligt, speciellt när man ser patienterna några dagar senare. Helt återställda. Det kan vara väldigt stora skillnader på 22 minuter och en timme. Det kan vara fråga om månader, års rehabilitering för den där patienten. Tillfrisknande eller aldrig tillfrisknande. Eller aldrig tillfrisknande, precis. Mm. Och där varje minut spelar roll. Mm. Så att det är väldigt stor skillnad. Så gick det för teamet i Norrtälje. Jag vet att de under det här projektets gång så via Riksstroke så kunde de följa sina resultat och också jämföra med andra kliniker som hade bra sådana här door-to-needle-tider som de kunde ta lärdom av. Och de coachades under 6 månader för att åstadkomma det här. Vi ska nu få höra Staffan Lindblad, professor vid Karolinska institutets institution för lärande, informatik, management och etik. Du kanske inte jobbar lika mycket med alla delarna, eller så är det det du gör. Och också chef för Kvalitetsregistercentrum, QRC, i Stockholm. Jag tror vi ska få höra lite mer om hur vården kan lära och hur alla behöver prata med alla för att det ska bli sanning. Är det så? Ja, jag tänkte säga, hör ni mig där bak? Ja. För jag ser nämligen inte er där. Ja. Jo, jag tänkte säga två saker om det här med kunskapsstyrning. Och det ena är varför kvalitetsregistren är helt nödvändiga för kunskapsstyrning. Och det andra att vi har lite för låg ambitionsnivå faktiskt i det här som vi har visat med visioner och annat. Kunskapsstyrning är vi som har jobbat i vården länge väldigt medvetna om. Det är kloka listan i fickan, det är boken från SBU i bokhyllan och det är någon lokal riktlinje man har som en kopia på som ligger på skrivbordet. Och det här vill man ju verkligen att det ska fungera. Och det är där som kvalitetsregistren är helt avgörande. För om man nu inför kunskapsstyrning på nya och bättre sätt, hur vet man om det funkar? Och det är ju utfallet. Får man ett bättre utfall? Och det finns inget annat än kvalitetsregistret som kan säga att utfallet blir likadant i Sunderbyn som nere i Simrishamns sjukhus. Därför att de är nationella. Vi mäter stroke på samma sätt i hela landet och då kan vi jämföra över hela landet. Och då kan vi se de landsting eller de sjukhus som inför en fungerande kunskapsstyrning får då förhoppningsvis bättre resultat. Och det behöver ju inte vara svårare än det här att man vet att 2 miljarder hjärnceller dör varje minut.
så, eller miljoner kanske det var, varje minut. Och därför måste man få ner den här tiden, och så ser man till att få ner den tiden. Och det som man skulle vilja se var ju det som också nämndes här, hur lite skador, eller mycket mindre hjärnskador man får som patient när man får snabbare behandling. Sen finns det en andra delen av kunskapsstyrning. Vilka är det man ska kunskapsstyra på? Det här är ju rätt så pang på rödbetan. Det kommer in en patient med ambulans som har en stroke. Då vet man vad man ska göra. Men det finns ju många andra tillstånd som inte är lika lätta att bedöma och säga att det här gör vi. Och ryggkirurgiregistret har en spännande förutsägningstjänst, om man vill säga. Att patienten kan tillsammans med sin läkare sitta ner och titta på, ja, så här mår jag, så här är min rygg. Det här är min vikt, jag röker, så jag är mycket motionerad och så vidare. Och så kan du förutsäga att opererar vi din rygg som ett år, så har du en chans att få en förbättrad eller nästan ingen smärta, som är då 62%. Och det är därför att man har använt registret som bakgrund för att analysera detta. Och då kan man ju säga, okej, då kanske du ska inte operera dig, utan vi kanske gör någonting annat istället. Så att det är ju den här inputen, alltså vad är det vi ska kunskapsstyra, alltså hur karaktäriserar patienterna, och där kan registren också bidra väldigt mycket i samband med att de samlar in sina uppgifter. Vilka är det som lönar sig att behandla med dyra behandlingar, vilka är det som vi kan klara med att patienten går hem och tränar och slutar röka och blir lika bra. Och det handlar då, kommer jag fram till det här, jag tycker att det, visionen handlar om bästa möjliga vård och omsorg. Och det är ju inte det. Om man går in på ett café här i Visby, så är det inte betalningssättet, hur man betalar, man swishar för sin latte eller om man betalar med kort, som är viktigt, utan det är att den är god. Det vill säga att jag vill ju ha bra hälsa som patient. Sen vill jag naturligtvis också ha en bra vård och omsorg. Men det är ju hälsan, själva utfallet, som vi måste lyfta oss till. I morse så var jag på Karolinska, drog det här med patienten i centrum, och tillsammans skapar vi en bättre vård. Bästa möjliga vård. Men det är bästa möjliga hälsa. Vi måste våga lyfta oss till det, för det mäter vi faktiskt i kvalitetsregistren också. Så det var mina kommentarer till detta. Lisa igen. Tack så mycket, kort och koncist. Då ser vi välkommen upp till nästa talare, nämligen Eva Granvik, kvalitetsutvecklare vid Region Skåne och registerhållare vid kvalitetsregistret. Ska vi se om jag får alla bokstäver på rätt ställe. BPSD, som är det svenska registret för beteendemässiga och psykiska symptom vid demens. Eller hur, Eva? Ja. Mm? Tack så mycket för inbjudan. Inte registerhållare då, om jag får rätta dig. Det får du jättegärna göra, tack. Nationell koordinator, registerhållaren kunde inte vara här, professor Lennart Minton. Och här har vi förkortningen, beteendemässiga psykiska symptom vid demenssjukdom. Och vad är då det, ni som inte är bevandrade i demensvärlden? Demenssjukdomar orsakar ju störningar i hjärnfunktionen. Så att till sist blir det väldigt svårt för patienten att kommunicera, att tolka omgivningen, att förstå vad som förväntas. Och då kan man bli frustrerad, man kan bli arg, man kan bli aggressiv. Och detta ställer till det för patienten själv. Det blir ju inte så bra hälsa och livskvalitet. Och det blir även bekymmer för personalen på demensboendena och för anhöriga. BPSD är den vanligaste orsaken till att en person med demenssjukdom inte längre kan bo hemma utan flyttar till ett särskilt boende. BPSD-registret är uppbyggt enligt en struktur. Den personal som känner personer med demenssjukdom mest skattar BPSD med hjälp av en skala, MPI-skalan, och det blir då poäng. Ju högre poäng, desto mer BPSD. Och så gör man en analys. Vad kan det här bero på? Det kan ju bero på att den här personen har smärta som den inte kan uttrycka. Det kan bero på felaktiga läkemedel. Det kan bero på att miljön inte är anpassad till personens funktionshinder. Så sätter man in lämpliga åtgärder. Man gör detta i team. Använder läkare, sjuksköterska, arbetsterapeut, undersköterska all kompetens runt patienten. Och sen utvärderar man, följer man upp med en ny sån här skattning. Har BPSD minskat på grund av åtgärden vi satt in?
Och gör man på detta sätt följer man de nationella riktlinjerna som finns sedan 2010. Vi har haft ett projekt där enheter har fått lov att ansluta sig. De som vill ha lite stöd i hur man kan använda sina data i förbättringsarbete. 24 enheter i Sverige har vi hjälpt. Vi har 6 000 anslutna enheter, så det är en väldigt liten del. Av de här 24 så var det 23 som uppnådde sina mål, och det är fantastiskt. Ett exempel var Fleminggatans demensboende i Gävle, som hade som mål att minska förekomsten av apati hos vårdtagarna. För apati är också en form av BPSD, som personalen kanske inte alltid lägger märke till, men som ju sänker livskvaliteten för personer med demenssjukdom. Som åtgärder hade man då att man hade mer struktur med personcentrerad vård, aktivering för varje individ, så att aktiviteterna var verkligen anpassade för alla som bodde på Fleminggatan. Och sen hade man whiteboardtavlor till personalen så att man verkligen hade koll på allt det här. Tror ni att de lyckades minska förekomsten av apati då? Ledande fråga. 55% på 3 månader, det är ett fantastiskt resultat. Prata om att höja livskvaliteten för de här personerna med demenssjukdom. Och det här kunde man då se med hjälp av data från BPSD-registret. Man fick lite bieffekter också som man noterade. Kontaktpersonen kände att de fick ökat ansvar, fick högre arbetstillfredsställelse, man började samarbeta bättre i teamet och ökat intresse för förbättringsarbete. Och ni som är intresserade hittar alla förbättringsarbetena på vår hemsida. På vår hemsida visar vi helt öppet våra kvalitetsindikatorer. Så vill man veta vilken kvalitet demensvården har i just den kommunen man bor i, kan man kika här. Det blir ju Norrtälje igen då. Jag visste inte att filmen handlade om Norrtälje. Det är något speciellt med Norrtälje. För de utmärker sig i BPS-registret kan jag säga. Den gröna linjen är Stockholms län, den röda är riket och den blåa är Norrtälje. Längst till vänster har man då BPSD-poängen över tid. Och ni ser att när Norrtälje startade i registret låg de högre än både riket och län. Och nu ligger de lägre. Det i mitten visar olämpliga läkemedel. Lugnande läkemedel vill vi inte att personer med demenssjukdom ska ha i onödan. Den blåa stapeln i Norrtälje, ni ser att de har sänkt det rejält. Sista stapeln är hur många som verkar smärtfria. Hur många procent tycker ni att det ska vara? 100. Mm. Naturligtvis. Norrtälje har gått från 60 till nästan 80%. Så de har jobbat aktivt med det här med smärta. Men vi, liksom andra kvalitetsregister, har ju ett bekymmer. Hur ska vi få chefer och ledare att fatta att de ska börja använda sina utdata i förbättringsarbete? De ligger ju bara där och väntar på dem. Vi har stöttat 23 enheter, vi har 6 000 enheter. Vi har inte resurser att stötta alla. Så min fråga är, vems ansvar är detta? Tack så mycket. Tack Eva, en jättebra fråga där på slutet. Vi ska återkomma till den. Vem ser ansvaret? Men jag bjuder innan dess upp den sista talaren innan vi övergår till panel, nämligen Christer Jonsson, centerpartistisk landstingsråd i Kalmar och ledamot av SKLs sjukvårdsdelegation, om hur politiken kan använda resultat för att styra och leda. Tack så mycket. Jätteroligt att vara här, och det är ett jätteviktigt område.
Om man börjar så här. Det brukar sägas utan spaning, ingen aning. Och jag skulle då vilja säga utan uppföljning, ingen utveckling. Och det är det som på något sätt kvalitetsregistren står för de möjliggör uppföljning av resultat och gör det möjligt för oss att veta vart är vi på väg och var är vi någonstans. För mig som politiker så är det i grunden patientperspektivet som är det helt avgörande. Hur säkerställer vi som politiker att vi vet att i vår region eller landsting har bästa möjliga vård? Och utan den här typen av register så har vi ingen aning. Jag hade på ett sätt nöjet, men också det bristande nöjet då, att vara med i ett samtal om psoriasisvården i landet igår. Där har vi inget fungerande kvalitetsregister. Registreringen är dålig och man har ingen riktigt bra sammanställning och översikt över hur det ser ut. Och det gör att egentligen så när vi samlas då och ska prata om hur är det, så blir det anekdotiska berättelser om hur verkligheten ser ut. Så första utmaningen, vilket vi var väldigt överens om över samtalsbordet, det var ju vi måste få ordning på kvalitetsregistret så vi vet hur det ser ut. Annars kan vi inte bedriva och ställa krav på utvecklingsarbetet. I landstinget Kalmar län, som är min vardagshemmaplan, så inledde vi ett arbete någonstans runt 2005-2006 med väldigt starkt fokus på att leda för att mäta för att leda. Och när öppna jämförelser började publiceras så kan man säga att Kalmar län kom väldigt bra ut när det gäller tillgänglighet, när det gäller patientnöjdhet och massa sådana patientrelaterade data. Men vi kom inte bra ut på ett antal diagnosområden. Det var inte så att vi hade dålig vård, men om ni kommer ihåg öppna jämförelser så hade man den här treskalan från grönt till rött. Och på ett antal stora områden så låg vi i det röda fältet. Och från politikens sida så var då utmaningen den till hela verksamheten. I budget- och planarbetet som vi då tar varje år så skrev vi in ett antal diagnosområden och processområden. Här måste ske ett lyft. Här måste ett utvecklingsarbete inledas. Det innebar att det skapades förvaltningsöverskridande processgrupper, exempelvis stroke, exempelvis diabetes, där man satte sig ner mellan kliniker, mellan förvaltningar och sa, var finns brister någonstans? Ja, vad använder man för underlag? Kvalitetsregistret. Och sen hem i den egna datan som man använde. Och sen har vi systematiskt då på varje landstingsstyrelse 10 gånger om året någon typ av kvalitetsuppföljning som kommer ur de här arbetena. Det varierar vad det är för typ av område. Och i samband med att vi har årsredovisningen i landstinget så är det här ett av de områden som vi belyser. Hur har utvecklingen varit? För att förstärka det här fokuset på att styra med hjälp av våra jämförelser så har politiken efterfrågat och vår högsta ledning, och då kommer vi till din fråga, vems ansvar det är. Ja, det är såklart högsta ledningens ansvar, både politiken och den administrativa ledningen, säger att det är det här vi använder, det här ni måste göra. Och det har gjort att när fram till då för ett år sedan, när vi faktiskt publicerade öppna jämförelser, så gjorde vi också en egen öppna jämförelse direkt på det. Där varje klinik med ansvar för ett visst indikatorområde förklarade varför ser det ut som det gör hos oss. Vad är bekymren? Vad är glädjeämnena? Vad tänker vi göra för att vi ska förändra det här till nästa gång? Sen ska man komma ihåg att en hel del av det här förändras väldigt långsamt över tid. Och det gör ju att man måste vara uthållig. Det är inte en quick fix, det är inte ett år, det är inte två år, det är kanske 3 eller 4 år innan man verkligen ser ett riktigt stort genomslag i en verksamhet. Och då ska jag avsluta med att säga att ur politikens och perspektiv så är det jättebra att vi nu har fått vården i siffror, men den innehåller ett bekymmer. Vi slutade publicera öppna jämförelser. Och man kan ha många synpunkter, men den här tävlingsinstinkten med direkta jämförelser vid några tillfällen varje år förlöser en kreativ process där man säger, ja, men varför ser det ut så här hos oss? Och det gäller både politiken
och ute på i våra kliniska verksamheter. Så att vården i siffror är jättebra, men från, och då kan jag gå tillbaka till SKL-perspektiv, där har vår signal från sjukvårdsdelegationen varit, det är jättebra med vården i siffror, men vi måste hitta ett sätt att också publicera den här regelbära jämförelsen på ett antal områden så att vi får debatten om hur ser utvecklingen ut på ett antal centrala områden. Vad ska vi göra för att det ska bli bättre på vårt område? Och det sista då, jag tror att den nästa utmaning är också att se till att det som nu kommer från kvalitetsregistren in i vården i siffror också blir ännu enklare för patienten att använda. För det är faktiskt så, och det gör mig ibland arg, vi publicerar inte data rakt ut på kliniknivå. Och hur ska patienter kunna fatta kloka beslut om vad man vill ha sin behandling om vi inte publicerar den typen av data? Det måste nu bli verklighet runt om i Sverige. För det är först då vi får ett ännu större tryck på kvalitet och utvecklingsarbete ur patientperspektiv. Tack ska ni ha. Du kan stanna här, Christer. Ja, Christer får gärna stanna kvar och jag ber övriga talare komma upp igen. Eva Granvik och Staffan Lindblad och Karin Kristensson kan ansluta här uppe. Jag tror att ni kommer få samsas lite om mikrofonerna. Vi är väl en kort jämfört med hur många talare vi är, men det är redan nog upp. Det är för att det ska finnas en tillgänglig ute i publiken när vi alldeles strax öppnar för lite publikfrågor. Men jag vill börja med Evas fråga eller Evas konstaterande här på slutet att vi behöver intressera chefer och ledare för detta. Och hur gör vi det? Alltså, va? Kan man tänka. Är det inte självklart högkvalitativ information som man kan använda för förbättringsarbete? Vad är problemet och hur överkommer vi det? Det vill jag höra någonting om. Jag gav ju mitt svar. Alltså, det är politikens ansvar att efterfråga och det är högsta ledningens uppdrag att se till att sätta processer i verket där man gör detta. Det finns ingen annan ansvar, men politikens ansvar är att ställa frågan. Och jag tror då att vi är på region- och landstingssidan är mer vana vid att ställa den här typen av frågor än när man som du då jobbar mot kommuner. För där finns inget sån erfarenhet. Men varför händer det inte redan? För du säger ni måste efterfråga det och liksom då kommer det att komma fram. Varför händer det inte redan idag? Därför att det finns, alltså om du tar socialtjänstområdet, vi har inte mätt det området, vi har ingen aning egentligen om resultaten av våra verksamheter där. Vilket man kan ha rätt många synpunkter på, men vi har verkligen inte det. Mm. Så det här som du redovisar är ju bland det första vi har vid sidan av senioralert då. Ja, Stefan? Ja, det är ju så att i den här satsningen på kvalitetsregistren har staten och landsting och regionen varit med. Men kommunen har inte varit med. Nej. I den satsningen. Så att de har inte fått vara med och betala och de har fått en del nytta. Och då har det inte liksom gått in i systemet. Jag tror att det är jätteviktigt att vi i nästa variant på kvalitetsregisterstödet nationellt även tar med kommunerna. Att det är jätteviktigt. De kanske inte ska behöva betala så mycket, men de ska faktiskt vara med och ta emot och använda och förstå. För BPSD-registret är en av de här älsklingsregistren. Det är ju fantastiskt att man får dementa personer som blir vanligare och vanligare. Vi alla kommer kunna drabbas av detta. Faktiskt får mycket bättre vård. Mm. Det är helt fantastiskt att se det resultat. Mm. Karin, och sen tror jag att Eva har en kommentar också. Ja, jag skulle... Jo, men det är på. Det var det. Jag skulle vilja säga så här att jag tror inte man kan säga att det är en parts ansvar. Jag tror det är alla parters ansvar. Och jag skulle vilja börja med patienten. Patienten, patientföreträdaren är ju mer man efterfrågar detta, ju högre krav ställer man. Jag brukar ibland ha mig till minnes många, många år tillbaka, jag vet inte, flera veckor kommer kanske ihåg, när det var fråga om vem som skulle bedriva barnhjärtkirurgi i Sverige. Det var många möten på Arlanda bland ansvariga. Men vem var det som drev fram vad det blev till slut? Jo, det var patientföreträdarna, alltså föräldraföreningar. Och på samma sätt tror jag det här. Det andra jag skulle vilja säga, vi har väldigt mycket uppföljning av den här satsningen. Bland annat har vi 3 följeforskningsprojekt som följer satsningen. Och flera utav dem följer hur man arbetar med förbättringsarbete och med registerdata ute i vården. Och de säger så här, ja det är helt rätt att man ska efterfråga från politik och tjänstemän och så. Men det viktiga är, och ännu viktigare faktiskt än till och med verksamhetschefen ute, det är att man kollegor emellan pratar om detta. Och då tänker jag så här, det här är liksom en
ett lite långsiktigt arbete. För vi är så fostrade i hur många vårddagar har vi, hur långa är medelvårdtiderna, hur många fler operationer har vi gjort och så vidare. Så jag tror var och en ska börja med sig själv i sina funktioner och ställa sig frågan, frågar jag efter det? Och på vilket sätt använder jag det? Mm. Så jag tror det är ett ömsesidigt arbete. Mm. Vad säger du, Eva? Jag tror också att det är på alla nivåer. Men jag har ju sett, vi har några kommuner där faktiskt socialchefen i kommunen efterfrågar resultaten. Vi la in på sitt bord varje månad. Och i de kommunerna fungerar det alldeles utmärkt. Mm. Så att det är skillnad. Men jag tror också att det behövs på alla nivåer att även jag ute på golvet ser vilken nytta gör detta. Jag har fler frågor, men det kanske ni också har. Så att, det är bara att räcka upp en hand. Man kan behöva röra handen lite också. Så hjälper Lena mig att se eftersom jag står med ljuset rakt i ögonen. Så att jag inte missar er. Så du kan också vinka till mig, Lena, om det är någon som vill komma in. Vilken är den största utmaningen i själva kunskapsöverföringen ut? Nu pratar vi om att man måste liksom vilja ha den här kunskapen. Men det är ju en rent praktisk fråga också. Att här är registret, här är data. Liksom. Är det lätt att dra ut det man behöver ur det? Eller behövs det mera arbete på den nivån för att göra det tillgängligt? Vad det nu kan handla om, visualisering eller så. Vad säger ni om det? Ja, det finns ju två nivåer man kan visualisera data på. Det traditionella är att man pratat om öppna jämförelser, vården i siffror. Man tittar på patientgrupper, den kommun och det, seniorboende och det, boende mot vartannat. Och där är det ju, precis som du säger, att alla måste kunna få det på sitt sätt. Och man måste ha en uthållighet som man kan jämföra verkligen över tid. Det andra som är ju då nu faktiskt hos mer än var tredje register, att man innan man skickar in data så tittar man just på den här patienten. Man får en återrapportering på patientnivå. Precis som jag berättade om RIG20-registret. Det finns i HIV-registret, det finns i CP-registret för barn med CP-skador. Och det finns römmaregistret och massa andra register. Så de här två nivåerna att man kan titta och så styra kunskapen. För det man gör nu, BPSD, du styr ju kunskapen här och nu på avdelningen med just den patienten. Du tittar på hur mår den och så funderar man och så gör man någonting så ser man hur det blir bättre. Så vi måste ha båda de här snurrorna som stödjer kunskapsimplementeringen och utvärderingen. Både på gruppnivå och på patientnivå. Ja. Alltså, det finns ju en annan system. Sverige är väldigt unika med kvalitetsregistren i ett internationellt jämförelse. Det finns ett annat system som på ett sätt blir ett kvalitetsregister. Och det är en webbtjänst som heter Patients Like Me. Och jag lever av, eller har övertygelsen att vi behöver komplettera våra kvalitetsregister med en funktion som är Patients Like Me, som är självrapporterad data. Och där jag som individ kan gå in och jämföra mig med andra patienter i samma situation. För då finner vi också ett annat driv i den här utvecklingen och en annan tillgänglighet för data. Så att jag skulle vilja se att vi hittar en nationell lösning för att också få självrapportering. Särskilt från kronikergrupper som lever med sin sjukdom under väldigt lång tid. Det finns ett exempel på det som håller på att utvecklas som handlar om barn med cystisk fibros som är en medfödd sjukdom där man har segt slem i hela kroppen men framförallt i luftvägarna är det farligt för att man får återkommande lunginflammationer. Och förut så levde barnen knappast i tonåren, nu lever man långt upp i vuxen ålder. Men det som man har gjort är att där har man samlats kring en app där man gör precis det här. Och då är det så att då kanske man inte delar med sig av alla data man samlar själv till vården utan man har det just i sin patientcommunity. Och sen en av de saker som vården har ofta haft monopol på det är det med att göra undersökningar och så. Nu finns det en spirometer som kostar 200 kronor och kan köpa på Amazon som faktiskt barnen och föräldrarna kan ha hemma och mäta lungfunktionen varje dag om de vill. Så att den moderna utvecklingen gör ju att vi kan som patienter och hemma och anhöriga också mäta sjukdomen, inte bara rapportera den. Så det kommer att komma. Jag tror det är ett exempel som vi ska försöka jobba mycket mer med även i andra kroniska områden. Vi har en fråga eller kommentar här. Anna Larsson heter jag. Jag har spanat rätt mycket på det här området och på överhuvudtaget Patients Like Me. Sara Riggare har jag följt
rätt länge. Och det är så fantastiskt när hon skriver, för hon som patient, forskare och Parkinson-patient. Ja, och hon vill ju mäta när hon mår bra. Hon vill ju mäta det positiva. Och det hade ju varit så häftigt om man kunde få det mötet mellan en patient som har skrivit sin resa från den positiva sidan och möta det med er forskning på det som är problem. För där tror jag det finns ganska spännande funderingar. Mm. Några tankar om det? Om må bra-registrering? Är det någonting som vi liksom skulle kunna utveckla mera? Ja, jag hade ett Vinnova-projekt en gång som vi kallar för kronisk hälsa som handlar just om det. Även om man har, jättebra, det vill jag drabbas av. Ja, men har du en diagnos så har du den, en kronisk diagnos. Den har du hela livet. Men du ska inte behöva sjukdom hela. Du kan ha en diabetes som är fantastiskt välreglerad. Du egentligen inte har några besvär av. Då har du kronisk hälsa. Och det där mätningarna är ju inte vården så intresserad av. De är problemlösare. Så det är därför man ska ha dina patientcommunities där man delar med sig av, nu har jag mått så här bra en hel vecka, ett streck. Och hur gjorde du? Ja, precis. Man siktar på det positiva och att det inte nödvändigtvis hör hemma i vården, men det är ju viktigt för patienten. Mm. Och för att få pengar till vården. Och för att få pengar till vården, ja. Läggs till också. Vi har pratat en del om hur att vården bör använda sig av resultaten ur registren. Men är det så att registren idag skulle behöva att vården, att professionen var mer aktiv i att tanka in data? Eller i den biten, är vi fine där liksom? Någon som har några tankar om detta? Nej, men det finns ju, det finns många delar i det. Det ena är ju, vi behöver hitta sätt som automatiserar tankningen. Det är den ena sidan, för vi har för mycket handarbete och dubbelarbete. Men den andra sidan är ju, Almedalen är ju fantastisk. Man för många, med många samtal. Och, vi kommer ju allt mer in i ett sammanhang där vi behöver registrera information på behandlingar som inte är färdigutprövade. Och det, där har många av registren har inte riktigt förberedda eller utformade för det. Så där behöver vi en utveckling för att vi ska få, exempelvis på nya läkemedelsbehandlingar som är små patientgrupper på, så måste vi få väldigt bra registrering för att vi ska få rätt information om hur det här funkar. Och där är vi inte riktigt än att de är utformade för det, så det behöver vi utveckla. Så i takt med att nya krav ställs på att vi får andra typer av behandlingar, så behöver också kvalitetsregistren förnyas och förändras. Mm. Så det här med in och ut hänger ju bra, väldigt nära ihop. Och det ser vi, behöver man nya behandlingar, då behöver man vissa data in. Och när man ska då göra förbättringsarbete, då är det en del register som inte innehåller kanske just de måtten som man vill ha för att bedriva sitt förbättringsarbete. De i Norrtälje, de tog bara ett enda mått, hur lång tid tog det från ambulansen kom till de satte droppet. Mm. Och det räckte för att få snurr på hela deras process. Mm. Men en del register innehåller inte alltid sådana som du kan ha nytta av i verksamheten. Så att registren behöver vara dynamiska uppdragstagare, så att säga, från olika. Det traditionella är ju att det är en forskare som startar registret. Mm. För det har kommit en ny behandling eller en ny operationsmetod, och startar man ett register. Men sen kommer ju den utmaningen att då ska man använda det för att förbättra den här införda nya metoden. Och då är man ju där. Då är det nya variabler som ska in. Mm. Karin, kanske Eva har något att säga om detta också? Ja, utifrån det du säger, Staffan. Vi var inne på det innan och du nämnde det. Ambitionen måste vara bättre hälsa, och det är absolut så. Men då måste man, tycker jag, ställa sig frågan, vad är det som krävs för att registren ska vara en integrerad del i sjukvårdssystemet? Det är någonting i det där på slutet som måste till för att användaren, mottagaren utav data, det vill säga patienten, som ju faktiskt, det är patientens data, utan patienter har vi inga data, verksamheten behöver, tror jag, på sina håll vara en tydligare uppdragsgivare också faktiskt till registren. Jag tror det är det du är inne på. Mm. Jag tror du själv gav svaret, du sa, för vems ansvar är detta? Det är allas ansvar. Alltså, kan registren vara till för alla, då måste man ha en sån dynamisk organisation och teknik och så för registren, så man kan anpassa sig hela tiden till de behov som registren faktiskt kan hjälpa till med, just genom att de är nationella. Här behöver man inte bråka mellan de 21 landstingen, utan man kan faktiskt titta på öppna jämförelser tillsammans. Mm. Eva, hade du någonting att tillägga på det? Nej, jag kan ju bara instämma. Och att det blir en naturlig del i arbetet. Man kanske ska ha det i rondarbete, i patientmötet, så att det hela tiden integreras.
Har vi någon resterande fråga innan vi avrundar här uppe? Då skulle jag vilja avslutningsvis be er allihop att försöka blicka 5 år in i framtiden. Det är sådär att man hinner få lite gjort. Det är liksom inte de totalt omvälvande, hela vårdsystemet är förändrat. Men 5 år, det menar jag ändå en del på den tiden. Vad önskar ni då att se? Någon konkret förändring, antingen i arbetet med hur man driver och använder kvalitetsregistren, eller någonting som kvalitetsregistren så att säga har åstadkommit i vården. Någon förändring i vården. Då kommer vi att arbeta så här, tack vare kvalitetsregistren. Något av det. En konkret sak per person. Vågar du det på att börja, Staffan? Ja, jag tror den här användningen av den här uppsättningen, den här listan med mått för framgång. Alltså vad är det man mäter som ska vara bra vid stroke eller hjärtinfarkt eller diabetes? Den listan behöver få ett eget liv så att säga och delas mellan patienter och vårdgivare. Och att den används just i vården när den inträffar. Mm. Det är då man verkligen får nytta. Sen kan alla andra hämta ut sina data, myndigheter och SKL och landstingsledningar och sånt där. Men just det här, och det är de som ska förvalta den här listan. Sen kanske man inte ens behöver ha ett register bakom, för det är viktigt att de där data, de bor i journalsystem och uppföljningssystem. Om 5 år har vi den listan. Ja, alltså jag hoppas att man har förstått att det är den listan som ska leva där nere i vården. Ja. Och att man inte ska tänka egentligen på det här med teknik längre. Okay. Och dubbelregistrering och sånt, det är borta. Christer? 2 önskemål då, eller förhoppningen. Det ena är jag ju... Jag ska 1. Ja. Okay. Ja, precis. Ah, ja, ja. Det gäller att öka på. Nej, men det första är, vi måste, nästa steg är att involvera hela den sociala och äldreomsorgen så att vi får fungerande register och kan använda det för kunskapsutveckling och kunskapsstyrning. Och det andra är involveringen av patienterna så att vi får också direktrapporterad patientdata som de kan använda i det spår du var inne på. Mm. Tack så mycket, Eva. Att all hälso- och sjukvård och socialtjänst tittar på sina data och använder dem i förbättringsarbeten, verkligen. Mm. Och det har vi om 5 år, det hoppas vi på. Mm. Karin? Ja, att sjukvårdshuvudmännen tillsammans med staten har sett till att vårdinformationssystemen har förutsättningar att fungera så att vi inte pratar om det är register eller beslutsstöd, utan att informationen finns vid källan hos patienten när den behöver det. Vi har hört mycket om beslutsstöd idag på olika sätt, och då kan man säga att det kanske inte var satsningens främsta mål att utveckla beslutsstöd, men registren har utan tvekan visat på ett behov som idag är fullständigt primärt för att registren och uppföljning ska vara framgångsrikt långsiktigt. Mm. Tack så jättemycket. Stort tack till er som har lyssnat idag och jättestort tack till panelen för att ni deltog. Staffan Lindblad, Christer Jonsson, Eva Granvik och Karin Kristensson. Tusen tack.